Avslutad. Kammaren övergår nu till att debattera justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, svar på interpellation 315 av Pontus Andersson, Sverigedemokraterna, angående dödsskjutningarna i januari. Till debatten har även Louise May, Moderaterna, anslutit sig. Men först går det till justitie- och inrikesminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Pontus Andersson har frågat mig vilka åtgärder jag och regeringen avser att vidta för att stävja utvecklingen gällande dödsskjutningar i Sverige. Den negativa utveckling som vi sett när det gäller skjutvapenvåld de senaste åren är oacceptabel och ska brytas. Vi ska se till att polismyndighetens tillväxt fortsätter och att rättsväsendets myndigheter får fler och effektiva verktyg. Vi ska ha en ändamålsenlig och kraftfull lagstiftning och ett brottsförebyggande arbete som ger effekt. De senaste åren har regeringen gjort historiska satsningar på rättsväsendet, inte minst på polisen. Polismyndighetens anslag har ökat med nästan 12,7 miljarder kronor sedan 2015, det är en ökning med 60%. Vi jobbar vidare mot målet att ha 10 000 fler polisanställda 2024 jämfört med 2016. Enligt Polismyndighetens personalstatistik så hade man nått mer än halvvägs vid årsskiftet. Med mer resurser till Polismyndigheten så ökar också trycket på övriga delar av rättsväsendet. Därför genomför regeringen omfattande satsningar på Kriminalvården, Åklagarmyndigheten, Ekobrottsmyndigheten, Rättsmedicinalverket och Sveriges domstolar. Arbetet fortsätter även på straffrättens område. Straffen har skärpts, till exempel för mord, allvarliga våldsbrott, grovt vapenbrott och för de allvarligaste narkotikabrotten. Vi arbetar också för att begränsa tillgången till skjutvapen. Vapensmuggling har blivit ett eget brott med betydligt strängare straffskalor än för vanliga smugglingsbrott. Straffskalorna för brotten motsvarar straffskalorna för vapenbrott. Och Tullverket har också fått nya verktyg genom så kallad postspärr, vilket ger tullen rätt att stoppa och hålla kvar misstänkta vapenförsändelser vid kontroll av postflödet. Regeringen arbetar nu vidare med de förslag som gängbrottsutredningen lämnade i slutet av augusti förra året. Där föreslås bland annat skärpta straff för fler brott som är vanliga i kriminella nätverk, som till exempel narkotikaförsäljning, grov utpressning, grovt olaga hot och rån. Det föreslås också en ny straffskärpningsregel som är avsedd att ha kraftig verkan vid våldsamma konflikter i den kriminella miljön. Det ska där vara möjligt att gå utöver brottets straffskala. Därtill föreslås ett nytt brott, främjande av ungdomsbrottslighet, som innebär att det blir straffbart att involvera personer under 18 år i brottslig verksamhet. Utöver straffskärpningar så har de brottsutredande myndigheterna fått nya verktyg. Regeringen har förbättrat Polismyndighetens möjlighet att använda kameror. Möjligheten till hemlig dataavläsning innebär att det går att komma åt information om grov brottslig verksamhet, däribland krypterad information. En avgörande faktor för att kunna förhindra exempelvis skjutningar är att polisen får tillgång till information i ett tidigt skede. Regeringen har därför tillsatt två utredningar med syfte att bland annat utöka möjligheterna till hemlig avlyssning. De repressiva åtgärderna är viktiga, men också det förebyggande arbetet måste stärkas. Regeringen går nu vidare med förslag om ett lagstadgat ansvar för kommunerna att jobba brottsförebyggande. På flera orter i landet har man också beslutat om att arbeta enligt strategin Group Violence Intervention, förkortat GVI. Strategin har prövats i Malmö under namnet Sluta skjut sedan 2018 och visat lovande resultat. Regeringen har bedömt att arbetet är värt att pröva på fler ställen och har därför tillsatt resurser till Brå för att underlätta för detta. Vi förstärker och utvecklar också stödet till de individer som väljer att hoppa av från gängen. Regeringen har alltså genomfört mycket på området redan. För att vi ska lyckas vända utvecklingen så räcker det inte med enstaka åtgärder. Hela samhället måste bidra och satsningarna måste vara långsiktiga. Tack för talman. Tack så mycket för det. Då går ordet till interpellanten Pontus Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det, fru talman. Ja, under årets första månad så sköts 7 personer till döds i Sverige. Och detta gör januari i år till den tredje dödligaste månaden sett i skjutvapenvåld de senaste 2 åren. I en kommentar till Svenska Dagbladet benämner kriminalkommissarie Gunnar Appelgren läget som akut och menar att läget varit akut under flera års tid. Sedan interpellationen lämnades in har ytterligare 9 personer skjutits ihjäl i Sverige, vilket gör att vi 2,5 månad in i det nya året uppe i hela 16 dödsskjutningar. Och vill det sig illa och trenden fortsätter så kan vi räkna in lika många dödsskjutningar under det första kvartalet i år som under Morgan Johanssons första år som justitieminister. Även inom detta område går trenden åt fel håll. Och i denna fråga är Socialdemokraterna inte ensamt ansvariga för situationen vi befinner oss i. Även tidigare regeringar borde ha agerat. År 2010, för att ta ett exempel, så dödades 10 personer i skjutningar i Sverige på hela året. En siffra vi i år nådde redan i början av februari. När Brottsförebyggande rådet i maj presenterade sin rapport
om det dödliga skjutvåldet i Sverige kunde de i jämförelse med 22 andra länder i Europa visa att Sverige rört sig från botten till toppen gällande dödligt skjutvapenvåld. År 2014 när Morgan Johansson tillträdde som justitieminister hade Sverige 19 dödsskjutningar, vilket då var den högsta siffran i modern tid. Sedan dess har detta rekord slagits eller tangerats 6 gånger under de snart 8 år som Socialdemokraterna har suttit vid makten. Under de senaste 2 åren har siffran legat på hela 47 dödsskjutningar per år. Med 7 dödsskjutningar bara i januari riskerar 2022 att bli det värsta året hittills. Den 147-procentiga ökningen av dödsskjutningar under Morgan Johanssons tid som justitieminister ser ut att kunna bli värre än den Europatopp som Sverige redan idag befinner sig i. Morgan Johansson nämner i sitt anförande ett antal förslag som har genomförts. Flera av dessa är bra, men trenden pekar trots detta fortfarande åt helt fel håll. Så med bakgrund av detta vill jag fråga justitie- och inrikesminister följande. Under Morgan Johanssons tid som justitieminister har dödsskjutningarna ökat med 147%. Är justitieministern nöjd med de insatserna som gjorts de senaste 8 åren? Tack. Tack för det. Då går ordet till Louise Meijer, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Morgan Johansson och jag har stått i den här talarstolen i snart 4 år och debatterat gängkriminalitetens utveckling i Sverige. När vi går ner för landning i valåret så kan man väl konstatera att tyvärr så har utvecklingen eskalerat sedan jag kom in i Sveriges riksdag. I år, fram till dags dato, den statistik som finns tillgänglig, så har vi 72 skjutningar, 15 döda och 21 skadade. Sverige är uppe på nivåer av det dödliga våldet, av skjutningar, av sprängningar, som vi inte har sett tidigare. Och det har stabiliserat sig på en mycket hög nivå. Jag vet att Morgan Johansson kommer att berätta om de förslag han har lagt fram under de senaste 4 åren. Kanske till och med under de senaste 8 åren som han har varit ansvarig minister för det här området. Han kommer också berätta om vad han nu kommer att lägga fram för förslag. Problemet är inte de förslag som har eller kommer att presenteras av Morgan Johansson. Problemet är att förslagen inte är tillräckliga. När vi pratar om den här frågan så kommer det ibland skuldfördelning upp. Och när det gäller att fördela skuld så brukar Morgan inte vara långsam i att peka på den forna alliansregeringen. Och låt mig säga så här. Om vi ska fördela skuld så har mitt parti absolut en del i den. Men när det kommer till att fördela ansvaret så är ansvaret helt solklart tydligt. Det är Morgan Johansson som har varit ansvarig minister under de senaste 8 åren och som har haft möjlighet att påverka den här utvecklingen. Och då har de åtgärder som har vidtagits inte varit tillräckliga. Och jag förstår att Socialdemokraterna nu av taktiska skäl vill triangulera, lägga sig nära Moderaterna i de här frågorna, begrava förslag som Moderaterna har kommit i olika utredningar för att i valet kunna säga att det här är pågående arbete som man tittar på. Men det är inte tillräckligt. Det går inte att jobba så när Sverige nu sticker ut bland europeiska länder när det kommer till gängkriminaliteten. Moderaterna har i utskottet igår lagt fram ett initiativ på den önskelista som polisen har lagt in och lämnat in till regeringen. Polisen har alltså till regeringen sagt att det här skulle vi vilja ha för att på ett bättre sätt kunna klara upp den situation som Sverige befinner sig i. Moderaterna har tagit den listan och lämnat fram på utskottet och sagt låt oss göra en gemensam sak i detta. Låt oss tillsammans agera.
Vad gör då Socialdemokraterna? Jo, de röstar nej till det här initiativet. Trots att Magdalena Andersson, när hon valdes till partiledare för Socialdemokraterna och numera Sveriges statsminister, säger att hon ska vända på alla stenar. Men att rösta nej till en önskelista som kommer direkt av polisen, det kan väl inte vara att vända på alla stenar? Socialdemokraterna har ju tappat kontrollen. Och för att parafrasera det socialdemokratiska partiet så kan man väl säga, låt oss ta tillbaka kontrollen på det här området. Varför är regeringen inte beredd att göra det som polisen vill för att just kunna ta tillbaka kontrollen? Tack. Tack för det, justitie- och inrikesminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack för talman. Men det är precis det vi gör. Vi levererar ju verktyg efter verktyg till polis och åklagare här nu under, och har gjort det under många, många år. Och vi fortsätter med det. Så sent som igår så tog vi från regeringen inte mindre än 12 propositioner till riksdagen. Varav bland annat skärpta straff mot, när det gäller knivlagen. Det var hela kronvittnespaketet. Det var skärpta straff för övergrepp i rättssak. Och igår kunde jag också avisera en översyn av regelverket på ett sådant sätt att vi ska kunna införa vistelseförbud på vissa platser för gängkriminella. Där kommer vi att göra en särskild utredning om det. Vi har sedan jag tillträdde som justitieminister från justitiedepartementets sida lagt över 300 propositioner till riksdagen. Alla har gått igenom här. Och vi kommer fortsätta med den här höga reformtakten som vi har inlett. Därför att det här är ett stort samhällsproblem. Och det tror jag att alla inser, för att svara på Pontus Anderssons fråga. Så är det så. Det här är ett stort samhällsproblem. Och det här, och all den utveckling som vi har sett de senaste åren och som dessvärre också har fortsatt både under januari och februari, det är ett problem som vi måste fortsätta att jobba mycket, mycket aktivt emot. Men man måste nog samtidigt förstå att det här är så att säga inget sprintlopp det här. Det är en maratonlöpning. Det här är gängkriminella strukturer som har växt sig fast i Sverige under väldigt lång tid. 25-30 år. Det tar tid att rycka upp dem. Hur gör man då det? Jo, dels för det första att se till att gå fram med repressiva åtgärder här. Att bura in de mest brottsaktiva individerna. Och det har vi gjort. Vi har skärpt straffen vi har över 60 straffskärpningar och nykriminaliseringar under min tid som justitieminister. Och det har också fått effekt. För 2020 så dömde svenska domstolar ut över 11 500 fängelseår sammanlagt. Det är en ökning med 40% på 3 år. Vi har all time high när det gäller antalet frihetsberövade. Vi har över 7000 frihetsberövade. Vi bygger ut fängelser och häkten för att se till att vi också kan få rum med de individer som tidigare sprang runt med vapen på stan som numera sitter i häkte eller i anstalt. Vi har gjort en stor satsning på polisen som man nu kan se effekterna av. Vi har all time high när det gäller antalet poliser. I januari så kom det ut nästan 600 poliser från i verksamheten. Nu lite senare i vår så kommer det ut ytterligare 800 poliser. Den här expansionen som vi nu genomför, som ju är, skulle jag vilja säga, den kraftigaste expansionen av någon myndighet som man överhuvudtaget kan överblicka under efterkrigstiden. Där vi växer polisen med 30%, alltså från 2016 till 2024. Den fullföljer vi ju nu. Och tittar på anslagsutvecklingen för polisen, om man jämför 2015 till 2025. 2015 hade man lite drygt 20 miljarder till sitt förfogande. 2025 kommer man ha nästan 40 miljarder till sitt förfogande. Vi nästan fördubblar polisens anslag på de här 10-11 åren. Det finns, vad jag vet, ingen annan verksamhet som har fått så mycket resurser och så många nya verktyg och så mycket mer att arbeta med som polisen har fått under de här åren. Och vi kommer fortsätta med det, därför att som sagt, detta är ett stort samhällsproblem. När den aktuella situationen, skjutningarna har legat på en hög nivå. Vi har fortfarande, det skiljer sig då över landet. Skjutningarna i Malmö har ju minskat med 2/3 sedan 2017. Det är bra, men det är problemet. Men ett av problemen som finns kvar, eller som finns i, framförallt i Stockholmsområdet, här har polisen förstärkt sedan årsskiftet med 180 poliser från landet där man har mobiliserat här för att möta det våldet som man har sett när det gäller Stockholmsregionen. Extremt viktigt. Man förstärker också möjligheterna när det gäller att rekrytera poliser till Stockholmsregionen, för där behöver man bli betydligt fler. Med det sagt, glöm inte att man utöver de repressiva delarna också måste jobba förebyggande med skola, socialtjänst och fritids. Och där står ju dessvärre högern helt tomhänt i sin politik. Tack för talen. Tack så mycket, Pontus Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod.
Tack så mycket, fru talman. Jag noterar att Morgan Johansson är nöjd. Han säger också att det här inte är något sprintlopp. Men om det vore ett sprintlopp så har Morgan Johansson satt startblocken på fel håll och springer med sols. Jag hade inte varit nöjd även om vissa insatser har varit bra. Men samtidigt så anser han att mer behöver göras och det uppskattar jag. Vidare noterar jag att statsrådet pratar om förebyggande åtgärder. Dessa behövs utan tvivel. Ingen har något emot preventiva åtgärder. Men jag menar att den viktigaste preventiva åtgärden för att förhindra brottslighet, det är längre straff. Det är att farliga personer hålls inlåsta länge och om möjligt borta från Sverige. Inom detta område har regeringen inte gjort tillräckligt. Morgan Johansson pratar gärna i intervjuer och debatter om överfulla fängelser, om överfulla förvarsplatser, och det stämmer ju att vi har platsbrist. Men även detta beror ju på att nuvarande och tidigare regeringar inte har gjort tillräckligt. Och att fängelser är fulla är ju något av ett underbetyg för det preventiva arbetet som den socialdemokratiska regeringen också till stor del har ansvar för att förhindra att brottslighet överhuvudtaget inträffar. Morgan Johansson ska ha rätt i en sak. Längre straff och fler brottsrubriceringar, det leder till platsbrist. Men framförallt har ju befolkningen under statsrådets tid vid makten också ökat med hundratusentals personer. Att detta skulle påverka hur många som behöver sitta i fängelse är ju alldeles uppenbart. Där har regeringen varit för långsamma. Och bara under den senaste mandatperioden har regeringen sagt nej till flera av våra förslag som på riktigt hade gjort skillnad. Regeringen har motsatt sig kriminaliserande av deltagande i gäng, något som hade gjort att man både kunnat döma och låsa in betydligt fler än vad man kan idag. Regeringen valde att bara inkludera vissa brott för myndiga lagöverträdare när ungdomsrabatten förändrades. Det finns exempel på 17-åringar som dömts för mord men som bara fått ungdomsvård ett antal år. Och så kommer det fortsätta vara om Socialdemokraterna får behålla makten. Regeringen säger fortsatt nej till anonyma vittnen trots att det är en åtgärd som både polis och åklagare ställt sig positiva till och som definitivt skulle fått fler att våga vittna. Med mera. Problemet med regeringens politik för att minska skjutningarna, det är att regeringen förändrar på marginalen. Det behövs rejäla straffskärpningar och nya åtgärder för att komma till rätta med den uppkomna situationen. Och här gör inte regeringen tillräckligt. Tror inte också Morgan Johansson att fler åtgärder och hårdare straff, det vill säga längre och fler åtgärder, är en bra preventiv åtgärd? Tack. Tack. Louise Meijer, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman. Ja, Sverige sticker ju ut. Och vi har hört att Morgan Johansson har lagt fram otroligt många paket och reformer, straffskärpningar. Men det är ju från en låg nivå. Jag tror att Socialdemokraterna funderar på varför är det så att Morgan Johansson lägger fram åtgärd på åtgärd, reform på reform. Trots det så fortsätter utvecklingen att skena i fel håll. Jag tror att Socialdemokraterna på regeringskansliet sitter och funderar över detta. Och låt mig då berätta vad som är problemet. Sverige är ett samhälle som är uppbyggt på tilliten mellan varandra. Där samhället och dess institutioner ska fungera genom att man skriver under på heder och samvete. När vi får in personer som via utanförskapsområden, genom en dålig skola, genom en arbetslöshet, genom att inte kunna svenska språket, istället söker sig mot andra parallella strukturer i samhället, då utmanar man de institutioner och den tillit som Sverige bygger på. Och det är därför de här straffskärpningarna som Morgan Johansson lägger fram inte räcker. För det är från en nivå som inte från första början möter den problematik vi ser. Synen på hur man ska bekämpa den här strukturen, de gängkriminellas organiserade brottslighet, den måste förändras. Och det är ju det förändringsarbetet, det är ju mot den bakgrunden som Moderaterna lägger fram förslag om att kriminalisera deltagande i gäng, om omvänd bevisbörda när det kommer till att förverka gängkriminella saker. Och detta blir ja, ramaskri, men det handlar ju om att svensk politik och Sverige inte är rustat för
att ta tag i de problem som behövs. Men det är ju det Moderaterna just nu ägnar sig åt. Och vill Morgan Johansson vara med i det arbetet eller inte? Tack för det, justitie- och inrikesminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack för talman. Jag är inte bara med, jag leder ju det arbetet. Det är jag som lägger fram de här förslagen, ett efter ett. Det är jag också som ser till att finansiera dem, ett efter ett. Det är ett problem som Moderaterna har, det är att alla de straffskärpningar som ni då kräver, går igenom, vill ha via justitieutskottet och riksdagen här, ni finansierar ju aldrig dem. Utan det får vi göra i efterhand. Och det där, ni tar en springnota. Varenda gång som ni tar fram ett tillkännagivande om straffskärpningar så tar ni en springnota. Och så är det vi då som ska finansiera detta. Men det gör vi ju. Och vi har som sagt sett till att utöka både kriminalvården, åklagarnas och polisens resurser mer än någon annan regering har gjort. Och också lagt fram straffskärpningar och utvecklat verktygen mer än någon annan regering har gjort. Men låt oss vara ändå lite nyanserade, tycker jag. Det är så väldigt lätt att bara göra som Pontus Andersson och Louise Meijer gör här. Bara svartmåla situationen. Det som har hänt de senaste åren, det är ju att vi har fått en uppgång när det gäller skjutningarna. Dödligt våld genom skjutningar. Men när det gäller det totala dödliga våldet i Sverige så har det ju minskat över tid. Sanningen är ju den att risken att bli dödad i Sverige var ju större för 30 år sedan än vad den är idag. När jag gick ut skolan en gång, 89-90, då var risken att bli dödad i Sverige högre än vad den är idag. Det allmänna, det dödliga våldet totalt sett har minskat, men vi har sett en förändring just när det gäller det gängrelaterade dödliga våldet och när det gäller skjutningen. Och då får vi sätta in åtgärder specifikt mot det. Men jag kan ju också säga att andra brottstyper, inbrott till exempel, ligger på sin lägsta nivå sedan 1975. Ungdomsvåld generellt sett har också minskat de senaste 10 åren. Bland annat i följd av att berusningsdrickandet har minskat. Allt det här måste man också ta in, tycker jag, när man diskuterar den kriminalpolitiska utvecklingen. Problemet är de här gängstrukturerna som vi har, som har slagit rot i Sverige, som dessutom har tillgång till vapen och har väldigt lätt till våld. Där måste vi sätta in de här straffskärpningarna, vilket vi då också har gjort. Sen säger jag då Pontus Andersson och ställer frågan till mig, tycker jag att längre straff är en preventiv åtgärd? Ja, det tycker jag naturligtvis att det är så. Man låser in de individerna som begår de här flest brott. Man jobbar med dem också i kriminalvården. I bästa fall så kommer de ut på ett sånt, rehabiliterade på ett sånt sätt att de kan anpassa sig igen i samhället. Självklart är det så. Men det som högern hela tiden missar, det är att det inte är den enda preventiva åtgärden. När jag pratar med poliser i de utsatta områdena så säger de nästan alltid tre saker. De säger, ja, vi behöver bli fler poliser. Ja, och det levererar vi. Sen säger de, ja, vi behöver ha bättre verktyg, mer kameror, högre straff, bättre häktningsmöjligheter, allt det här. Ja, det levererar vi också. Men så säger de också alltid en sak till. Och det är, tänk på, säger de, att det handlar inte bara om oss, alltså om polisen. Utan för att om det här ska fungera, då måste skolan fungera, då måste fritidsverksamheten vara bra, då måste arbetsmarknadsmöjligheterna vara bra, då måste socialtjänsten vara stark också. Det hör jag aldrig någonsin högern överhuvudtaget prata om. Därför att jag vet ju också att så fort ni får tillfälle att göra budget ihop, ja, då skär ni ju ner på sådana åtgärder. Varenda gång ni får möjlighet att göra budget ihop, då stryker ni de här särskilda resurserna till skola, socialtjänst och fritidsverksamhet. Både i kommunerna och här i riksdagen när ni får möjlighet att göra budget ihop. Så jag skulle nog önska, när ni nu gör nästa lista, nu har ni skrivit en lista här till justitieutskottet, det är bra. Allt det där, ni slår in öppna dörrar, det jobbar vi redan med. Det är bra. Fine. Att se att ni är med i huvudsak på de initiativ som vi tar. Men nästa gång ni skriver en lista, titta också på vad polisen säger om de förebyggande åtgärderna. De vill inte bara ha hårdare straff. De vill också ha stora satsningar på socialtjänst, skola och fritidsverksamhet. Ta lite intryck av polisen också när det gäller de delarna nästa gång. Tack, tack så mycket. Då går ordet till Pontus Andersson, Sverigedemokraterna, för ett slutanförande. Varsågod. Tack så mycket för ordet, fru talman. Ja, föga förvånade så delar jag inte Morgan Johanssons uppfattning. Han menar att jag svartmålar situationen, men under hans tid som justitieminister har dödsskjutningarna alltså ökat med 147%. 147%. Och innan justitieministerns tid vid makten så låg dödsskjutningarna på ungefär 10 om året.
men från 2014 har de ökat från 19, vilket då var den högsta siffran i modern tid, till 47 år 2021. Och herr talman, eller fru talman, förlåt, bara sedan 2019 har över 100 personer skjutits ihjäl i Sverige. För mig, och säkert för många andra som tittar på den här debatten, så blir det märkligt att se hur justitieministern faktiskt verkar vara ganska nöjd över det han gör. Nöjd över de insatser som regeringen har genomfört. Men statistiken talar ju sitt tydliga språk. Det begicks 147% fler dödsskjutningar under 2021 än vid Morgan Johanssons första år vid makten. När ser ministern sitt ansvar i detta? Regeringen säger nej till kriminaliserande av deltagande i kriminella gäng, nej till anonyma vittnen, nej till att helt avskaffa ungdomsrabatten, nej till kraftigt höjda straff och så vidare och så vidare. Och så länge regeringen och statsrådet inte inser att de inte gör tillräckligt, så är jag säker på att denna situation inte kommer att lösas. Fortsätter dödsskjutningarna i samma takt resten av året som nu, så kommer antalet döda i skjutningar i Sverige slå de dystra åren 2020 och 2021. Statsrådet kan inte vara nöjd över hur det ser ut. Tack. Tack för det, justitie- och inrikesminister Morgan Johansson. Slutanförande, varsågod. Tack, fru talman. På en samma försök att klistra den etiketten på mig att jag skulle vara nöjd. Nej, det har jag aldrig sagt att jag är. Självklart inte. Det kan man ju inte vara förrän man ser att resultaten också når... när man ser att resultaten... att det får effekt, de åtgärder som man vidtar. Så är det naturligtvis. Men jag påpekar också på att det här är inget sprinterlopp, utan det är ett maratonlopp. Det är strukturer som har bitit sig fast i Sverige under väldigt lång tid. Och sen är det också så att vi tar ju igen också mycket stora, vad ska man säga, saker och ting som inte har gjorts under tidigare mandatperioder. Det gör vi nu. Polisutvecklingen är en sån, där vi nu expanderar väldigt kraftigt. Anstalterna och häktena är en annan sådan sak, där vi då också rustar upp och också till att bygga nya. Sen ligger det framför oss också ytterligare åtgärder framför som vi kommer att gå till riksdagen med. Jag presenterade igår, vi tog inte mindre än 12 propositioner igår på regeringens bord som nu kommer att gå till riksdagen här. Bland annat skärpta straff för brott mot knivlagen, kronvittnen, skärpta straff för övergrepp i rättssak, skärpta straff för mened. Jag aviserade också en särskild utredning för att införa vistelseförbud för gängkriminella på särskilda platser. Bland annat en lagstiftning som finns i Danmark och som verkar fungera på ett bra sätt. Så det presenterade vi igår. Lite längre fram under våren här så kommer resultaten av den stora gängutredningen med ytterligare straffskärpningar på gängrelaterade brott, ökade möjligheter till häktning, straffskärpningar när det gäller narkotikaöverlåtelse. Och att rekrytera unga in till de här gängen. Och lite senare i år så kommer också det särskilda paket som vi har när det gäller att gå på pengarna. Alltså öka möjligheten att förverka brottsvinster från de kriminella. Bara de här tre stora sakerna. Och sen kommer ytterligare många, många fler mindre delar också att gå till riksdagen med. Så vi jobbar på detta och vi ser till att förstärka myndigheternas möjlighet att bekämpa den här typen av kriminalitet. Tack för det. Därmed är debatten med anledning av interpellation 315.